Hejsan! Idag så ska vi utse giveaway-vinnaren! Jag vet att jag skulle gjort det igår, men jag hann inte. Men jag hann i alla fall läsa igenom alla grymma kommentarer. Ni var jätteduktiga på att skrivit, eller varit med på den här tävlingen. Jag är jätteglad över att så många var med. Men igår så hann jag i alla fall läsa igenom alla kommentarer och jag är så himla glad att ni var med på den här tävlingen. Men tyvärr så finns det bara en vinnare. Och... jag måste bara flytta den här. Förlåt. Och vinnaren är... eller hur säger man? Beefy. Ja, du vann. Grattis till dig. Och hoppas att du är glad nu. Där står det grattis i hjärtat. Grattis. Och nu ska jag läsa den kommentaren. Och så får vi se mig. Så. Min favoritmaskara börjar nästan alla med. Det är ju inte kreativ, eller? Så därför skriver jag inte det. It starts now. En favorit är svårt att välja, men det får nog bli The One by One Volume Express Mascara Satin Black. Det bästa med mascaran är att volymen håller hela dagen. Att den smular och att den separerar framställan så fint. Men det finns en negativ sak. Man blir kär. När jag köpte den i fredags lördags så märkte jag att färgen var så otroligt vacker. Det var kommentaren och jag tyckte den var lite såhär speciell för den var inte riktigt... den var lite så annorlunda om man säger så. Så det är därför du vann den här. Och hoppas att du är väldigt glad nu. Liksom jag är. Och det du vinner då... av mig är ett Coca-Cola lättglans som luktar otroligt mycket Coca-Cola. Och du ska få en autograf på den. Och sen så vinner du en mascara. För det handlar om mascara, så jag ger en mascara. The Great Lash from Maybelline, New York. Det är very black. A really black mascara. Så ser den ut. Very black ultra noir mascara. Det står tyvärr inget nummer på dem här. Men, och det ska du få en autograf på sidan också. Så det här vinner du med två autografer. Och hoppas att du är glad nu. Och kom ihåg nu att skicka ett privat mail mail till mig här på YouTube och skriv din adress så jag kan skicka dessa saker till dig. Och psst, du kommer få en autograf också på ett papper. Ja, men som sagt, skriv ett mail med din adress så jag kan skicka dessa underbara saker till dig, vinnaren. Men grattis till alla som var med på den här tävlingen. Jag är jätteglad att ni var med och var inte ledsna nu. Det kommer ännu fler tävlingar och sånt där. Så då får ni bara se till att vara med på dem också så kanske ni vinner. Vem vet? Men det var den här videon och ja, tack för att ni tittade och hej då!